Sättet att tillverka och konsumera kläder har förändrats mycket genom tiden. Ända sedan kläder började massproduceras på början av 1900-talet så har klimatet blivit allt sämre världen över. Enligt Naturvårdsverket så står bara Sveriges textilkonsumtion för hela 4 miljoner ton koldioxid varje år. Idag ska vi ta reda på varför vissa klädmärken kostar mer än andra och vem som får betala priset. De allra flesta vet att modeindustrin är en stor miljöbov, men hur mycket bättre skulle det kunna bli om folk var mer informerade? Vad betalar folk för ett plagg? Hur påverkar det klimatet? Vet folk verkligen hur deras kläder produceras? Svaret på alla dessa frågor ska vi ta reda på nu. Vi har tagit kontakt med Ville Kyne, en helt vanlig tonåring från Arboga. Och vi tänkte fråga honom vad han köper för kläder. Vem är du och vad jobbar du med? Min namn är Ville Kyne och jag studerar på gymnasiet i Västerås. Och på fritiden så gillar jag även att göra YouTube. Och sen har jag en så här liten rapkarriär som Young Mannequin också. Från en skala 1-10, hur modeintresserad är du? Alltså, jag vet inte, jag skulle inte säga att jag hänger med i trenderna liksom. Alltså snarare främst som typ så här, vad jag tycker ser snyggt ut på mig. Jag säger mitten, 5 typ så här. Ja. Kläderna du köper, vart ifrån kommer de främst? Jag köper väldigt sällan kläder. Kanske typ så här 3 plagg varje halvår, det är härligt. Men då är det typ så här från H&M, Adidas tycker jag mycket om. Jeans köper jag typ bara från lager 157 för jag tycker det är billigt och de är väldigt hållbara. Vi ser nu att du ska köpa ett plagg. Hur mycket är du villig att spendera på ett plagg? Ja, det beror ju faktiskt helt på vad det är för någonting. Alltså jeans tycker inte jag ska vara så dyrt. Alltså jeans kanske runt 300-400 känns rätt rimligt. Och en tröja kanske max 600. Typ t-shirt 300 någonstans. Ungefär sådär kanske. Ja, nu står vi här i ditt rum då. Du kanske vill visa oss dina kläder? Ja, det blir skitbra tyckte jag. Kom så här så får ni se revealen här. Ja, men här har vi min garderob då. Ja, så vi kollar lite på plaggen tycker jag. En Simpsons. Så kommer då från H&M. Trendig, fin. Jag kan inte priset på det här tyvärr, men jag vet ju att det är från H&M i alla fall. Här då från en online-sida har vi då en Scarface hoodie från ASOS. Kostar väl typ så här, kanske 500 spänn tror jag. Den är fin tycker jag. Här var lite finare kläder. Här har vi Amoeba Music. För det är faktiskt märket Njau. N-E-U-W. Och den är då från Kennedys. Det kostar typ så här 1000 spänn. Det är lite finare skjortor. Ja, nej, fina tröjor. Levi's, H&M, Levi's, LC och H&M. Fast fashion, det brukar ju oftast målas upp som någonting dåligt. Vad tycker du om det? Nej, men jag förstår ju kritiken såklart. Men jag tänker också att det är viktigt med fast fashion på ett sätt. För att många har ju liksom inte råd att köpa dyrare kläder. Och även om jag kanske har råd så känner jag att man vill inte spendera så mycket pengar på saker man kanske bara har på sig ett par gånger utifall det paj eller sånt där. Tycker jag personligen. Tycker det är viktigt att det finns på ett sätt fortfarande. Fast fashion är idag det vanligaste alternativet för ungdomar när de köper kläder. Anledningen till detta är för att det är billigt, trendigt och enkelt att få tag på. Men varför är det så billigt? Jo, fast fashion tillverkas som de flesta vet främst i utvecklingsländer med hemska arbetsvillkor och ibland barnslaveri. Man kan idag med bara några klick väldigt enkelt få hem kläder för en billig peng utan att man faktiskt vet bakgrunden av hur plaggen tillverkats. Detta till skillnad från hur det var förr i tiden, innan den industriella revolutionen som tillförde massproduktionen av kläder. För då behövde man köpa plagg som oftast var handgjorda och även ett mindre antal plagg per person. Fast fashion-industrin är ökänd för att vara en stor miljöbov och står för en enorm del av de globala utsläppen av bland annat koldioxid, farliga kemikalier och mikroplaster. Däremot har flera fast fashion-företag tagit fram mål på att bli mer hållbara och dessutom börjat använda mer återvunnet material. Men kan man verkligen lita på vad dessa företag säger? Är de verkligen helt transparenta? Genom åren har fast fashion-industrin skapat rubriker med bland annat stora skandaler. En av dessa skandaler handlade om att en modejätte eldat stora mängder kläder som påstås vara i gott skick.
Vi skickade ut en enkät till flera gymnasieskolor i Västerås angående vad folk köper för slags kläder. Resultaten var lite blandade. De allra flesta som svarade på enkäten ser second hand som en bra sak och cirka 35% ser second hand som en mycket positiv sak. Hela 8,8% svarade en 1 på en skala 1-6 på frågan, vilket betyder att de ser second hand som en dålig sak. Motiveringarna var väldigt blandade. De som ser second hand som en bra sak menar att det är bra för miljön och plånboken, medan de som inte tycker second hand är bra menar att det är ofräscht. Och även att man inte borde bry sig om vad man köper, eftersom klimatförändringarna inte kommer drabba vår generation. Blandade svar. Majoriteten tycker att det är lite sämre att köpa massproducerade plagg. De är inte helt övertygade att avstå från det. Majoriteten svarade en 3 på en skala 1-6. Blandat. Majoriteten svarade 2 på en skala 1-6, vilket betyder att de knappt bryr sig om hur plaggen framställs. Majoriteten svarade runt 3-4, vilket betyder att hälften tycker att det är rätt så viktigt att kläderna de köper ska vara hållbara. Majoriteten tycker inte att det är viktigt alls, där de flesta svarade 1 på skalan 1-6. Många olika svar. Att kläderna är billiga, håller länge, speglar personen och så vidare. Med dessa svar kan vi alltså se att ungdomar inte bryr sig så mycket om trender, att de skulle kunna tänka sig att köpa till exempel second hand istället för fast fashion. Men gör de verkligen det? Och vad säger egentligen forskningen? Enligt en undersökning av Högskolan i Borås så köpte den genomsnittliga konsumenten 60% mer kläder år 2017 jämfört med år 2000. Samtidigt som antalet användningar per plagg minskade kraftigt. Och hela 40% av kläderna i garderoben aldrig användes. Vi besökte även Patrik Redebrandt, en stolt köpare av slow fashion, för att få ett till perspektiv. Vem är du och vad jobbar du med? Ja, men jag heter Patrik. Jag driver en nattklubb i Västerås och sen driver jag ett solcellsbolag på dagarna. Vad är din inställning till att köpa second hand? Ja, men jag tycker det är bra. Jag tycker det är bra att ha det där kretsloppet, att det funkar och att man kan återanvända kläder. Köper du någonting själv? Ja, en del grejer second hand. Vad har du för inställning till att köpa massproducerade plagg då? Nej, men massproducerat i sig, det gör inte så mycket om det är på bra villkor. Men och att det är bra kvalitet på, alltså att man kan ha dem en längre tid. Sen är det ju roligare om det är mindre upplagor och lite mer unikt så att säga. Hur ofta funderar du på hur plaggen framställs? Ja, men det tycker man gör titt som tätt. Man ser det på nyheterna så dyker det upp som den här med H&M grejen här om veckan. Eller man köper plagg och så står det att det är ekologiskt bomull eller... Det känns ju schysstare att använda sådana kläder. Hur viktigt är det att kläderna du köper är hållbart producerade? Ja, men det tycker jag är ganska viktigt. Jag tycker det är schysst att veta. Det tycker jag är liksom en bra bonus så att säga. Är trender viktiga att hålla koll på och följa för dig som konsument? Nej, inte mig personligen nu. Kanske när jag var yngre så brydde man sig mer om det. Men nu spelar mig ingen roll så. Vad är viktigast när du köper kläder? Ja, någon slags balans. Bra kvalitet, rätt pris, hållbart. Ja, du hade med dig en samling här som du kanske vill visa upp. Ja, men jag har, alltså, här har jag ju jeans från 20 år tillbaka som fortfarande funkar. Så att därför är det ju hållbart tycker jag. De här fick bli shorts för de hade för mycket hål på knäna. Jag har ju, och här är ju jättefin. Japansk kvalitet på tyget som är schysst och funkar jättebra. Judibrallor, Levi's. Och gulblå också, gammalt svenskt kultmärke. Så jag menar, de här är ju tidlösa, de är ju coola nu också liksom. Hur länge har du haft? Ja, men de här är ju 20 år vissa brallor, men vissa är ju 5 år. Så att det är en hel blandning. Men jag tycker det är kul, de har ju sina historier. Då får vi tacka dig jättemycket då. Ja, men kul att ni kom förbi. Slow fashion är som namnet antyder motsatsen till fast fashion. Dessa plagg är tillverkade för att vara mer miljövänliga och de skapas genom att använda bättre material som till exempel ekologisk bomull och mindre kemikalier. Dessa kläder håller längre och har ett mindre klimatavtryck.
Men detta gör även kläderna avsevärt dyrare, vilket är anledningen till att inte lika många köper dem. Men eftersom dessa kläder håller längre så är det oftast värt priset. Att vara snäll mot miljön när man köper kläder behöver faktiskt inte vara så dyrt. Det finns nämligen ännu ett alternativ. Vem är du och vad jobbar du med? Jag heter Anders och jag jobbar här på Västerås Stadsmission second hand-butik. Min arbetsuppgift är att ta emot gåvogivare som kommer med kläder, möbler och prylar. Jag sorterar upp det till olika avdelningar och sen tar jag ut det till försäljning i butiken. Då. Jag heter Marie Nordström och jag jobbar som administratör på Västerås Stadsmission. Hur började Stadsmissionens second hand? Den började i en lagerlokal ute på Hälla-området, ute på industriområdet där ute på Hälla. Hur ser ni på sambandet mellan mode och miljö? Det tycker jag är en lite knepig fråga för jag är egentligen inte så särskilt modeintresserad själv. Jag tycker ju att kläder ska vara av bra kvalitet. Gärna kanske kosta lite mer då, men att det håller länge och det ger hållbarhet. Det är ju många ungdomar som köper fast fashion för att det är billigt. Ja, Skulle du säga att second hand är ett bättre alternativ? det tycker jag att det är 100%. Verkligen. När jag hör fast fashion så tycker jag klingar väldigt illa med dålig kvalitet, håller inte länge och man måste handla mera. Då är det bättre med bra kvalitet som håller länge. Varför tror ni att folk köper fast fashion då, trots att second hand är ett bättre alternativ? Många kanske inte har den kunskapen. Så kan det vara. Jag tror att många yngre människor tycker att det är enklare att handla på nätet än att gå i en second hand-butik och leta. Jag tror att det är mycket reklam i media, olika media, influencer och så som påverkar kanske framförallt unga människor. Skulle du säga att second hand är ett sätt att göra ohållbara kläder hållbara? Ja, till viss del. Om man ser ohållbara kläder beroende på var de produceras någonstans så tänker jag på tillverkningen med arbetsmiljö och transporter, logistiken ska fraktas hit. Därför så, second hand det slår allt tycker jag. Efter allt detta så kan vi konstatera att second hand är det bästa alternativet om man inte vill spendera så mycket pengar och samtidigt vill hjälpa planeten. Om fler skulle köpa second hand eller slow fashion så skulle världen faktiskt må lite bättre. Och nu till det ni alla har väntat på. Vi mejlade ett av världens största fast fashion-företag för att fråga dem om de ville ställa upp på en intervju med oss. Svaret kommer att chocka dig. Modejätten tackade nej till en intervju. Vad är de så rädda för? Vad är det de döljer? En vacker dag kanske vi vet svaret. Men för tillfället förblir detta ett mysterium.